Superhjältarnas hand. Galen! Woofy. När Woofy var liten och ensam. Både han och lite hundkarl ensam på gatan och förfräs. Men sen en dag. Då kom en magisk katt. Och då fick han magiska superkrafter. Supercoolt. Aj. Supergaligt liksom. Och efter det så har han hjälpt alla hemlösa hundar. Wow! Men han är inte så bra att flyga. Älskar ditt skratt. Jag hade 10 olika skratt. Okej, Woofy, du ska inte bli sjuk. Jag vet inte, han är immunsjukdomar. Så han kan inte bli sjuk nu. Jag kanske ska sno ett immunförsvar. Jag är jättedålig.